Vi har haft en härlig vecka här, en sån här vecka om man gillar politik i varje fall, med väldigt mycket dramatik i. Och en person som är med oss här för att hjälpa till med det är Marcus Oskarsson. Just nu lite tekniskt strular, du brukar ha din padda med dig. Ja, jag väntar på den här. Ja, men det fixar säkert det. Jag börjar med att fråga dig, du har varit en blöt midsommar för många. Hur var din midsommar? Ja, den var ju blöt, fast inte på det sättet som den brukar vara för många andra, utan det var ju ganska regnigt. Ja. Men som min lågstadiefröken alltid sa, det finns ju inget dåligt väder, bara dåliga kläder. Precis. Ja. Och det är ju så rätt också. Och för de som har gift sig, för den del som gifter sig midsommarhelgen, jag ska på bröllop eftermiddag förresten. Lite regn på bruden gör ett lyckligt äktenskap. Det är säkert bara trams, men en bra sak att säga när det regnar. Ja, men absolut. Jag ingen var på bröllop där det var världens blixt och dunder. Och då blev det ett väldigt lyckat äktenskap också, så att ja, ja, det ligger kanske en del i det. Du har hänt mycket den här veckan, rent politiskt. Och jag tänkte, ska vi börja med det danska valet? Ja, precis. Du var ju själv med under valvakan som vi hade här i TV4. Ja. Jag satt upp och tittade på er, The Bitter End. Det var ett tag efter midnatt. Vad ska man säga om valresultatet? Jag tror vi har en bild med oss här vi kanske kan få ut som visar här, ja, som visar vilken gastkramande thriller det blev. Mm. Det skiljde alltså bara en mandat mellan det blå blocket här, de borgerliga med Lars Løkke Rasmussen som statsministerkandidat, och Socialdemokraternas vänsterblock som fick 89 mandat. Så det var ju superspännande. Och tar vi en span här också på de enskilda partierna. Mm. Så ser vi här att vänsterblocket, de utgjordes ju av 5 stycken partier, och högerblocket av 4 partier, men Kristdemokraterna kom aldrig in i parlamentet. Och tar vi en span här på vänsterpartierna på vänstersidan, så ska vi kunna se här på nästa bild lite grann vad som har hänt. Här ser vi, ja, det blev ju fiasko för de två stycken partier på vänstersidan här. Mm. Socialist Folkparti och Radikal, som är ett slags vänsterinriktat folkparti. Så trots att Socialdemokraterna gick väldigt starkt och blev största parti, för det var de inte, ser du vänsterstapeln här, så var det resultatet 2011. Då fick de 25, men då blev vänster större med 27. Men nu så slog de ju vänster 26 mot 20. Men det hjälpte ju inte när deras regeringskollega backade så kraftigt och halverades. Däremot kom det in ett nytt vänsterparti, Alternativet, som är ett slags miljöparti nu i dansk politik. Det är lite intressant om man tittar på de här staplarna, för här har vi alltså ett vinnande parti som förlorar regeringsmakten. Här har vi ett förlorande parti som vinner regeringsmakten. Ja, precis. Det var ju verkligen en paradox. Och det här handlar om vi tar en span ytterligare här på vad som har hänt på nästa bild på höger, i högersidan, att de blir då statsministerparti, vänster, men på nästa bild ser vi också att Dansk Folkparti blir största borgerliga parti. Och det var ju det som var den stora skrällen, gick upp från 12-21%. Mm. Och tar vi också en span på nästa bild, så kan vi se hur det här ser ut geografiskt i Danmark. Det här är en sån här bild som jag älskar. Kandidaterna, procenten, massa färger och landet. Och titta här i Sydjylland. Gult här är Dansk Folkparti och blått är då vänster. Men det borgerliga blocket i Sydjylland fick hela 62%. Och de röda blev ganska små. Men titta här i Nordens rödaste huvudstad, de är röda som jordgubbar här i Köpenhamn. Hela 66% fick vänstersidan. Och det här enhetslistan, det vänstersocialistiska partiet, blev näst största parti. Och det är ju stor skillnad mot Stockholm, Sveriges huvudstad, där det är Moderaterna som är stora. Precis tvärtom, lite grann tvärtom leken i Danmark. Om man ska prata om lite valsport och så, så har vi ändå Socialdemokraterna gjort ett bra val. Och här har vi en person som hade en lång uppförsbacke. Ja, verkligen. Man måste nog säga att det är en riktig mirakelkvinna här, Helle Thorning-Schmidt. Bara för ett drygt år sedan låg hon ner och dansade på 16-17% i mätningarna, Socialdemokraterna. Ja. Och nu har de lyft sig upp alltså då till 26%, helt otroligt. Medan det gick riktigt dåligt då för Lars Løkke Rasmussen. Du, ska vi kika lite på dina frågor som du har fått in? Du har fått in lite tittarfrågor. Precis. Först har jag fått en fråga här som gäller den här spännande opinionsmätningen som kom nu i veckan från Novus. Mm. Där händer ju väldigt mycket. Miljöpartiet fick ju sitt sämsta resultat på 7 år var det väl, bara 6,0. Och hela huvudtaget, Socialdemokraterna ökade lite grann, men för vänsterblocket så gick det ju inte alls bra, utan nu är ju alliansen förbi. Och det har fått väldigt många frågor kring den här opinionsmätningen. Hur farligt, hur illa är det egentligen för regeringen? Jag skulle vilja säga att det ser ju väldigt illa ut nu, men det är inte fullt så illa som det ser ut, därför att det här är ju året efter valet. Vad brukar hända då? Kolla på alliansen. När de hade vunnit 2006, de gjorde något som ingen kommer ihåg idag. De höjde bensinskatten. Och då föll de ju i mätningarna, bland annat på grund av det. Det är ju det de rödgröna också har gjort nu. Så jag tror att det kommer bli betydligt bättre närmare valet. Mm. Tittar vi här på högersidan fick ju Sverigedemokraterna toppvotering. De är ju snart det tredje blocket som du kan tala om i svensk politik. Och där har ju fått mycket frågor kring
Men då är ju den icke-socialistiska majoriteten ännu större. Och drar man en dansk parallell, ja, skulle man göra i Sverige som i Danmark att SD skulle komma in i borgerligheten, ja, då är det ju nästan godnatt för regeringen, för då skulle de komma upp i över 58%. Mm. Men där är det ju en stor skillnad mellan Sverige och Danmark, i alla fall än så länge. Ja, det finns ju inte något sånt hopp alls, kan man väl säga, för Sverigedemokraterna. Vad frågar folk mer om? Ja, vi har fått en fråga här om den här kvinnan på denna bilden som kommer joggandes där. Ser du vem det är? Ja, det är Annie Lööf. Precis. Ja. Och tar vi en titt på nästa bild så tror jag att det blir ännu tydligare. Där kommer hon ännu närmare kameran. Ja. Och det är Johanna Ahl här i Vaggeryd som undrar, vad kommer hända med Centerpartiets siffror nu när hon ska vara mammaledig här, Annie Lööf? Mm. Kommer de inte att backa då? Jo, det tror jag faktiskt att de kommer att göra. För en del av Centers uppgång, kanske inte just i den här Novusmätningen, men många andra mätningar har de legat uppe på 7, nästan 8% faktiskt. Och jag tror det har mycket att göra med Annie Lööf. Nu försvinner hon bort ett tag. Då kan det bli lite kämpigare för Centern. Å andra sidan sa ju alla det att så kommer det bli för SD när Jimmy Åkesson var sjukskriven. Nu kommer de rasa. Och det gjorde de ju inte. Så man kan inte vara helt säker. Nej, ska man veta, Carl Bildt, när han var partiledare, han var som mest populär när han inte var i Sverige utan faktiskt var fredsmäklare utomlands, så att man vet ju aldrig. Exakt, det kan bli oväntade effekter. Ja. Sen har vi fått en fråga här från Max Larsson i Narvik som undrar, när kommer nästa avsnitt av min podcast, Marcus, vara och förklara? Så jag tänkte, då sticker vi in den här. Det är ju del 3, den kommer faktiskt nu i morse. Så man kan nu gå in och man kan googla på Marcus, vara och förklara. Det är Per Bolund, finansmarknadsminister, som är i dagens avsnitt. Ja. Och han talar bland annat om de här spännande regeringssammanträdena som bara 24 personer i Sverige får vara med på, ministrarna. Men också hur han lyckas hålla kondisen. Fast han är minister med superhektiskt jobb så är han känd för att ha den bästa kondisen bland ministrarna. Utmanat tydligen av Ylva Johansson, arbetsmarknadsminister. Gå in och lyssna på podcasten så får ni veta varför. Det är sant, båda tränar mycket. Ylva Johansson, hon har en ganska rolig sån här Instagram-konto där man ser väldigt mycket att hon tar en selfie när hon har precis varit ute och sprungit och sånt där. Ja, men det är kul. Ja. Då kan man ju se, de ska ju vara lite förebilder med ministrarna och inspirera till hälsa också. Ju. Ja. Vad har vi mer för frågor? Ja, sen har vi fått en fråga här ifrån Johannes i Bollnäs som undrar om Sverigedemokraterna kommer att vinna på det här med att Dansk Folkeparti gick så starkt i danska valet. Och jag tror att de kan nog vinna på det. För tittar man nu runt om i Norden så har ju Sannfinländerna kommit in i Finlands regering, Fremskrittspartiet i Norges, och nu är det ju regeringsförhandlingar om Dansk Folkeparti ska få vara med i regeringen i Danmark också. Jag tror att de kommer att vara med i regeringen. Och jag tror att Sverigedemokraterna kommer att vinna på det även i Sverige. Men det är ju en skillnad där att i Danmark, som ni såg på bilden förut, så ingår ju Dansk Folkeparti i det borgerliga blocket. Men det gör de ju inte i Sverige. Och jag tror att det här är den här kritiken som var kring decemberöverenskommelsen, tror jag egentligen inte bara handlar om själva decemberöverenskommelsen, för den är ganska oviktig nu, för nu lägger man ju inte gemensamma budgetar längre de borgerliga. Då spelar det ingen större roll. Utan det är att en del undrar, varför är det en socialdemokratisk ledd regering när det är en icke-socialist majoritet i Sveriges riksdag. Så jag tror det är den frågan som ligger i bakgrunden lite grann där. Men vi får se vad som kommer hända nu framöver. Kan man redan nu märka i Danmark då att Dansk Folkeparti efter det här valet att de känner att de har fått större muskler och kräver saker? Ja, precis. Nu i morse kom ett utspel att det skulle vara en ny EU-folkomröstning i Danmark. Och det kommer ju vänster aldrig gå med på, det kan jag inte tänka mig. Så att de får väl ha en balans där också på, eller så vill de inte vara med i regeringen. För att om de är med i regeringen, då kan de ju inte kampanja som de alltid brukar göra inför nästa val, att kritisera vad som har hänt i Danmark de senaste åren, för då har de ju ansvar för det. Så det där är en utmaning. Och nu tror jag att du ska få en liten utmaning av mig här, Anders. Okej, oj, det här är sånt här jobbet, ja. Vi har fått en fråga här nämligen ifrån Anna Wall i Västerås som säger att 2013 så dog ju Sydafrikas frihetskämpe Nelson Mandela. Ja. Kan det bli så att vi får en ny motsvarande frihetssymbol någonstans i världen? Och då tror jag vi kan ringa in ett litet land här alldeles strax. Ser du var någonstans i världen vi är? Ja, nu är vi i Sydostasien. Precis. Ja. Och landet är... Ja, nu sätter du mig här. Vi har ju Thailand, Burma, ja, du är Malaysia... Väldigt nära. Nästa bild får vi en ledtråd på, för här kommer du nämligen se... Ja, det är ju inte jättelätt att se en liten bebis där nere som jag tror kan bli nästa frihetskämpe. Du har faktiskt nämnt landet redan, Anders. Det har jag gjort, okej. Okay. Burma. Det var så. Vad skönt. På nästa bild kan vi då se att det handlar om kvinnan vars namn nästan helt omöjligt att uttala. Aung San Suu Kyi. Precis, jag är glad för att du inte sa att jag skulle uttala det. Men Barack Obama här. Precis. Vad roligt, kul att avsluta med det. Tack för att du var med oss, Marcus. Och